سيمين على عند قدم لن بعوثه كتلة كميلة مدورة فرشلاق خد عمورهم قدم لي بعوثه لي لمجلس دي بلدية كمون في المكتب جيت بوت شركة متاحت قيمته لدو خرونه دو سيفو ومدت كم حوي أدي ما فسقون عدو مشاري لي وكنشيو وفسقون قميمة لولي طوثة ذن يعني قرفضي وشولو بس كطور انترع فتيحه كميلا إن قد دوثة نوشة فرسوفة حضرة أو عيتاوثو دبعي على حشو وثد محتي قيمته كحرينا مسيمون وكدوينا بوزيتيف لشوالو فاي تقليثاتك ميسومو لشان محوينا انو ويسبوثو سبوثو دعامو يو وعام ايضا ساندو يو لميدانو ما خواست هركينا ادلا اليو لشان دمي يعني مشغولي يعني السمة مدى فوضو على ميدان اختلو على ميدان بس هيك فاشينا ومسكينا لن وكدوينا مشغولي هل دمي وخبرو احنا اقتلان وعمافو احنا هلكنا وهلو عدوك محوينا روحينا منا وقايفين الاركي اخنا الاتيخ ايديو لخا سوف سوف نواتن بشو نقطيلي وجون جره وليه هو ينكر اخلا ان اخنا لو عدو خمندي ايديو ما نتاوض خمندي قاليهن اني لنا سنيقة قد امرخ rest in peace لنا سنيقة امرخ على من يخلق وسنيقة قد عدو خمندي قاليه جون مخلخا وبنش قد مقيمة خمندي قد لا فشي منشية قالك فالخ قاليه قد خينا جاك فلخة قد أود قد فلخة قاشو رايو تقد لبس أخشي قجاك سنيق قد فلخة قلي مصق بس أتوخ يا فولك مودة سلطة نيكا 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 Ejen Fortuna! Ejen Fortuna! Ejen Fortuna! Ejen Fortuna! Ejen Fortuna! Ejen Fortuna!
sida. Varsågod, ordet till dig. Tackar. Ordförande, ärade fullmäktigeledamöter. Syftet med ett säkert monument är att den assyriska svenska befolkningsgruppen, armenier och pontiska greker som har förlorat sina anhöriga under folkmordet 1915 i det romanska riket, ska en gång om året kunna samlas och hävda minnet av sina anhöriga. Medborgarförslaget har blivit starkare och håller oss ständigt människor med turkisk bakgrund. De som bedriver motkampanjen ägas av den turkiska statens förlängda arm, den turkiska ambassaden i Stockholm. Ambassaden har till exempel utfärdat ett brev som vänder sig till turkiska ungdomar med bland annat följande, jag citerar. Som ambassad har vi tagit alla nödvändiga kontakter med de svenska myndigheterna, som ni vet saknar möjligheter att påverka kommunfullmäktige. Därför uppmanar vi er att följa monumentärendet i kommunerna och vidta nödvändiga åtgärder. Genghis och Fyrat, slutcitat. Detta är, ärade ledamöter, enligt min mening en direkt inblandning av den turkiska ambassaden i svenska myndigheters angelägenheter, även om det sker genom omvägar. Hela brevets svenska översättning publicerades för övrigt i Svenska Dagbladet den 20 januari. Det var fortfarande att läsa. När vi talar om folkmordet så talar vi om det avskyvärda illdådet som utfördes av det ottomanska riket för snart 100 år sedan. Det är inte Ahmed i Fittja, Mehmet i Albi eller Mustafa i Göteborg som vi utpekar som ansvariga för vad som har hänt. Problemet uppstår först när vi möter en kategorisk förnekelse, trots ett oemotsagt gemensamt expertutlåtande från inte mindre än 68 internationella kända och erkända folkrättsexperter och historiker, däribland folkrättsprofessorn svenske Ove Bling. När det gäller de politiska turerna i processen så gömmer sig den rödgröna kommunledningen bakom högerregeringens ovilja att förverkliga riksdagens beslut. I kommunstyrelsens förslag till fullmäktige som också utgör underlag för beslutet som ska fattas här om en liten stund sägs det bland annat följande. Den moderatledda regeringen har trots riksdagens beslut valt att inte erkänna folkmordet. Därmed har inte Sveriges officiella hållning i frågan ändrats eftersom utrikespolitiken är regeringens ansvar. Vidare står det i tjänsteskrivelsen från kommunens chefsjurist Johan Holgersson att, jag citerar, eftersom regeringen inte har hörsammat riksdagens beslut har den svenska staten ännu inte officiellt erkänt och givit de systematiska förföljelserna och morden på armenier och andra kristna folkgrupper i det ottomanska riket statusen som folkmord. Någon officiell svensk syn i fråga om SIFO har följaktligen inte formulerats. Det som skrivs i kommunstyrelsens yttrande kan uppfattas som om regeringens inställning i en viss fråga står högre än riksdagens beslut. Men alla vet att så inte är fallet. Till alla ledamöter och Johan Holgersson rekommenderar jag att läsa om riksdagens beslutstexten från den 11 mars 2010 där det bland annat står följande. Den svenska riksdagen beslutade 11 mars 2010 att erkänna folkmordet 1915 på armenier, assyrier, syrianer, kaldéer och pontiska greker. Riksdagen beslutade vid samma tidpunkt att Sverige bör verka inom EU och FN för ett internationellt erkännande av folkmordet 1915 på de nämnda grupperna. Sedan beslutet står det också att Sverige bör verka för att Turkiet erkänner folkmordet 1915 på armenier, assyrier, syrianer, kaldéer och pontiska greker. Bortsett från kommunens juridiska bedömning är att ett uppförande av ett minnesmonument vore att agera utanför den kommunala kompetensen. Vi har konsulterat olika jurister, både om riksdagsbeslutets giltighet och kommunens kompetensområde. Och vi har kommit fram till, ärade ledamöter, att det som sägs i kommunstyrelsens yttrande är ingenting annat än juridisk rapportalia och politisk drivning. Regeringen
har aldrig sagt att den inte är generalistad efter beslut. Och inte heller har man lagt någon position om ett beslut i en annan riktning än vad som är tabell. Regeringens passiva hållning förtar således inte riksdagsbeslutets giltighet. När det gäller kommunens kompetensområde vill jag bara påminna om vad som framgår i andra kapitel paragraf 1 i kommunallagen. En kommunchef får ha hand om sådana angelägenheter av allmänt intresse som har anknytning till kommunens område eller deras medlemmar och som inte ska skötas enbart av staten, en annan kommun, ett annat landsting eller någon annan. För att en angelägenhet ska betraktas som av allmänt intresse behöver det inte röra alla kommuninvånare, utan det kan i vissa fall räcka med att angelägenheten är av särskilt starkt intresse, vilket jag anser att det är i det här fallet. Därmed har vi konstaterat att uppförandet av ett säkerhetsmonument faller inom ramen för vad som är att betrakta som kommunens kompetensområde. Det finns ett förintelsemonument som restes upp 2009 på allmän plats i Göteborg. Det finns ytterligare ett monument på allmän plats i Göteborg till minnet av andra världskrigets atombombsoffer i Japan. Vidare finns det monument till minnet av offren för Estonia-katastrofen i ett flertal kommuner i Sverige, däribland Norrköping, Norrtälje och Stockholm. De människor vars minne hedras i ovannämnda monument har fallit offer i händelser utanför dessa kommuners gränser. Däremot finns det inget hinder, i slutstycket av kommunstyrelsens förslag står det att läsa följande. Däremot finns det inget hinder för att organisationer och privatpersoner själva tar initiativ för att på egen bekostnad upprätta ett minnesmärke för att hedra SIFOs offer. Om sådant intresse finns kommer Botkyrka kommun att hantera det på ett positivt sätt utifrån kommunens regler. Utifrån detta har vi beslutat att vi kommer att lämna in en ansökan om att kommunen ska anvisa oss en plats där vi på egen bekostnad kan uppföra ett monument. Den rödgröna kommunledningen i Botkyrka har lyckats dribbla oss i den här frågan två gånger med juridiska stödskäl och politisk ordlek. En gång år 2010 och en gång nu. Nu står läget 2-0. Men jag ber er att ni handlar förnuftigt i fortsättningen. Låt inte det bli 3-0 när vi lämnar in en ansökan. För då är vi alla broar. Och ni nonchalerar cirka 10% av Botkyrkas invånare. Politik, mina vänner, handlar inte om att bara fatta rätt beslut. Man måste också våga fatta dem i rätt tid. Jag uppmanar hela fullmäktige, våga fatta rätt beslut i rätt tid. Tack. Jag ska också yrka bifall till det då reviderade förslaget som Katarina Berggren har redogjort för, som innebär att det här medborgarförslaget anses besvarat. År i riksdagens konstitutionsutskott. Denna fråga är inte en omdiskuterad fråga, alltså maktrelationen mellan riksdag och regering. Utrikespolitiken är regeringens ansvarsområde. Och oavsett vad vi tycker om det och skulle kunna ha en annan uppfattning, så kan vi vara helt säkra på att förvaltningsdomstolen kommun att motsätta sig ett minnesmärke, att det kommer till stånd på initiativ av enskilda eller organisationer. I synnerhet inte som om, eftersom det i så fall skulle tolkas som att vi i Botkyrka kommun skulle stödja och delta i förnekandet av de väldokumenterade Jaha, då har vi ett voteringsresultat. 54 har röstat ja.
den ryktet som jag, eller det är den sanningen som jag kommer att föra in i den här. اليوم مد فسقونو على اقيومو دو سيفو يعني وفهمي باركامو هبيل رينيو واحنا وعدو بكرخوت بو شركة مرلان قبعينا قايم بس كيتو وعدو قانوني دك ماكلن احنا دميدنا وفسقونو بس هبلا يعني ضربوا فتيحوا لقيوم دو سيف دي كيف دو سيفو يا أمي ده هابي وعدوا حزلا أنا قايث لي مملو ما يقوم ميسم مملو مو طرف ده فوليتي قوري دو مجلس دي بلدي وبصر هاوي غلبة مملو وفوشوقي وفونوي شوالي فونوي بوكنش دي كومون في المكتيك دو مجلس دي بلدي وكتوا حزبوثم شحل في مقدمي تامو رنية مشحل في كل حمو مقابو وكل فرسوفو عم حبول دو منو مع الأسف غير ما حافر سوفو وحور أيضا يسق بيت سيمون لو قائم لو مقدم لبعوثو دمي تقبل إير مويتايذي مخبوي لأنه إي بلدية بوت شركة سيمو قويمتو لو سيفو أحوروني حريني كتوك محوروني سريو يستيد مجغلي ولو بمملثة هو حق لير مويتو اللي بعثوا مقدم لنا بس بحاريته إنا قدم هو أورنيثي لو قرار د قمر في المكتجة ما فايشي عمحطوطه دي بلدية إنه دلو متقبل إي بلدية سيما يقوم تاثي بس ما دحا مفصحونه عماثة كولا كتوا نوش تركوي أو كردوي مقدم بعثوا مرفض بحذونقة كل ما ديت كتيو بير موتوثا مرفض هذا لم تقبلوا فصيحوه انه لاثي وما دحري نستد كتنا فصيحوه اعلى انه كمطري ترعو فتيحو بوفسقونا ندميد كمي تامر انه دوثي فرسوفة شوتوسي حضري وعيتاوثو منده دم قدمي بوعوثو دقبعي على حشو وثي ومصرفون قدو بند ما قيمي قويمتو وشكلانو ايم دبرون ثو دي بلدية حيرو مسيمونيثو يعني بوزيتيف ولوش بولو هان استكو توريلان تارو افتيحو وانا بوما مليذ استمر لي اميدانو لفوليتي قوري وعدو قدو ثينا قدمينا يبو عثاثي مقررنا فكبعينا حوزينا وين افوليتي قوري كفيشي بوشو دو يثي بوما ملانو او لو